minuter då. Glöm inte att sätta på mobilerna. Jag sa åt dem att sätta på mobilerna. Ja, men herregud, vi har ju lektion nu. Vi ska ut på nätet. Chatta med spanjorerna. Jämföra nyckeltal med litauerna. Kolla glosorna med killen i Uruguay. Men de såg ut som fågelholkar. Oh, vi fattar ingenting. Herregud, jag trodde de var födda digitalt. Nej, vi vill jobba med workbook. Använda penna. Här ska I twinnas. Det ska jag bli kvinna för. Snygg är jag i alla fall. E-twinning, det är framtiden. Det har ju till och med jag som skådespelare fattat. Och jag tycker nu att du ska gå in på e-twinning.se. Tävla och vinn genom några superenkla frågor biljetter till min föreställning Lärare för livet. Och dessutom blir det mingel och bubbel och mer info om vad e-twinning kan innebära för dig och dina elever i klassrummet. Och dessutom får du se Lärare för livet och mig. Välkommen!